filma när vi går ut. Mm. Har vi bollarna på plan? Jag antar att Felix har förberett allt sånt. Vinner du inte så är du sopa. Tanken är att skjuta Felix så hårt det bara går. Gammalt golv. Kolla skorna där du. Vad är det man ska försöka? Vad är bra? Man ska göra mål bara. Det var ju bara den lilla detaljen. Felix gör så. Krysset, det är krysset på oss. Men det är krysset. Ska vi gå efter ålder också? Ja. Rött. Vad nu då nu? Men Felix. Vänta. Nej. Och så volley. Och så volley. Och så rullande. Och vad lätt den är. Fixar du nu, Björn? 13 knäoperationer. Kan bli den 14 efter det här nu. Lätt, Lasse är på tårna. Är du klar? Ja, kör. Ja, kommer vi. Oj! Oj! Felix, skärp dig! Oj! Du får den. Den är i vägen när han spelar den. Oj! Ja, jag vet fan. Nej! En till! Den ska bort! Den var roligt. Måste jag köra med höger här då? Ja. Niklas, kör igång den för kameran, att vi applåderas då så gör den. Var inte rädd om jobbet nu, Felix. Niklas är absolut sämst. Niklas, jag har aldrig sett dig. Vad sa du? Det är inte du va?